detta liksom, köttberg av 40-talister som vi 60-talister ska liksom föda. Så de sitter som någon slags enda stor jättepropp orvar i hålet och hindrar all utveckling. 6, 5, 52. Jag heter Claes Elfsberg. Jag har presenterat nyheter i Sveriges Television i hela mitt vuxna liv. Och kväll, vet ni vad ett fanzine är för något? Har du sagt till honom? Ja. Slutord, konkurrensen kommer. Jag är också 40-talist. Jag tillhör det så kallade köttberget, eller jätteproppen Orvar. Efterkrigsbarnen som gjorde uppror och fick hela härligheten. Och nu ska jag pensioneras. Men jag tänker inte göra det utan åtminstone lite buller och bång. Tillsammans med 12 generationskamrater ska jag göra ett bokslut över vår generation, 40-talisterna. Vad är det för tid vi verkat i? Vad har vi åstadkommit? Och vad har vi ställt till med? Här är Köttberget checkar ut. Just because we get around. Talking about my generation. Things they do look awful. Talking about my generation. I hope I die before I get old. Talking about my generation. This is my generation. This is my generation. 70-talet präglades av uppror och av krav på nya levnadsvillkor. Musiken som vi 40-talister lyssnade på då, det var antingen pop eller prog. Sällan båda delarna. Och medan ABBA erövrade världen så erövrade barnen en ny plats i det svenska samhället. Dagis åt alla var ett slagrop som skallade ovanligt högt och så blev det ju så småningom också. Kvinnor i alla länder, förena er! Ikväll tar vi avstamp i 70-talet. Mina huvudgäster är före detta ABBA-medlemmen och kompositören Benny Andersson. Det går inte riktigt ihop med feministen nej, Benny, det här med den där texten. Absolut va? Inte. Absolut inte. Fel. Och Magnus Härenstam, den legendariske barnprogramledaren som gick bort i somras. Men vi får också kommentarer av några andra välkända 40-talister. Det måste vara hur gammalt som helst. Vi ska prata om television och musik, om pop och prog och om barnprogram och föräldrarskap i en tid när vi 40-talister plötsligt skulle ta ansvar och bli moderna, jämställda föräldrar. Men först ska en yngre generation ge sin syn på oss och det 70-tal när vi tog över kulturscenen. Ikväll handlar Moment om strypningar. Jag minns ni 70-talet, kära jättepropp. Kulturen skulle vara radikal. Och där hemma började barnen spela blockflöjt. Och födelsedagar och julklappar kunde anses småborgerligt trams. Dagens nyheter den 17 maj 1970. Svenska folk, fråga inte vad industrin kan göra för dig. Kanske var du här på någon av Gärdesfesterna? Nej, de flesta var ju inte det. På 70-talet stod politiken och vägde. Vi var både Nixons lakejer och bidragsberoende sovjetstat. Tjänstemannabyråkratin svällde. Att barnfamiljer kan få bostadsbidrag vet du kanske redan. Du kanske också kan få bostadsbidrag. Det är dags att söka nu. När vi har kommit så här långt i rösträkningen, kan man försöka spekulera någonting i hur mycket kungens död har påverkat valresultatet? Kung Gustav den sjätte. Ja, visst var det den dramatiska hösten 73 som Stockholmssyndromet skapades på Norrmalmstorg. Och riksdagsvalet avgjordes precis här med lottdragning. Och landet fick en ny monark. Victoria
Ingrid Alice. Och det kanske inte var kronprinsessans födelse som ledde till att ni fixade daghem åt alla. Men rörelsen mot ett mer jämställt samhälle blev nu starkare än någonsin tidigare. Nu är allt politik. Diskomusik ställs mot levande musiker. Och diskjocken blir agitator. De spelar sådana där samhällskritisk musik som inte får kan dansa till. Ja, det får de gärna spela, men då får de räkna med att de ska bli arbetslösa också. Och bakom järnridån är det ABBA som regerar på svarta marknaden. Till den grad att tjuvarna i Warszawa jublar. De här förvaringsboxarna, de kunde för en tid sedan en uppfinningsrik tjuv öppna hälften av dem. De låses nämligen med en bokstavskombination som man väljer själv. Och hälften av dem, de var låsta med samma kombination. Den här. Här kommer Benny Andersson, pianist och kompositör. Han är en av våra stora musiker med rötter i Hep Stars och förstås i ABBA, som hade internationell framgång som inget annat band. Framgångarna har fortsatt med musikaler på världens alla scener och med spelmanslag på tiljorna här hemma. Så nog har han bidragit till att 40-talisterna både synts och märks. Tjänare! Den här programserien handlar ju om 40-talisterna, alltså sådana som du och jag, den där stora generationen som också kallas för jätteproppen Orvar eller Köttberget. Ja, det var en journalist som sa jätteproppen Orvar och en tidigare finansminister sa Köttberget. Hur reagerar du på såna här uttryck? Inte ett dugg, faktiskt. Varför tror du att man säger sådär om oss då? Ja, men vi är rätt många och vi har tagit stor plats, tror jag. Just för att vi är så många. Hjärtligt välkomna till påskris och andra muntrationer! Magnus Härenstam är en annan kulturpersonlighet som gjorde storverk inom sitt område, som komiker, som ståuppare och som skapare av oförglömliga tv-program. För barnen blev han för evigt en del av Magnus och Brasse och av barnprogramserien Fem myror är fler än fyra elefanter. När du tänker på den här generationen, vår generation 40-talisterna, hur skulle du vilja lite svepande beskriva den här generationen? Ja, alltså, egentligen för att använda modernt språkbruk så skulle man kunna säga värsta rövargänget. Va? Alltså, vi är ju oerhört gynnade och bortskämda, tycker jag. Sen kan man ju hävda att vi naturligtvis är väldigt kompetenta och arbetsamma och alltihopa det där, men det är ju en väldigt bortskämd generation som kan kosta på sig stora samhällsbyggen som pensionssystem och försäkringssystem och allting som är. Och som möjligtvis också börjar leda till en slags girighet att nu ska det mer, nu ska det privatiseras, nu ska det in ännu mer kulor. Men nej, alltså, i grunden får man nog säga att det är en bortskämd generation. Det var en intressant beskrivning. Vad var det vi fick då som barn och ungdomar som våra föräldrar inte hade fått för oss? Ja, vad vi fick var ju just ett samhälle som tog hand om oss på ett helt annat sätt än vi gjorde tidigare. Vi kunde luta oss emot alla möjliga trygghetssystem, försäkringar och pensioner och sånt. Vi fick ju sen också en fantastisk medieutveckling, det kanske vi ska komma in på senare, men vi fick ju ett kulturliv som också accelererade, tycker jag. Vi ska be att få sjunga en politisk miljövisa. Morska, morska, morska. Ja, på 70-talet så blev kulturen politisk. Många använde konsten och musiken för att uttrycka sina åsikter och påverka samhället. Steg för steg, när man roppar igen, spinner allt som det brukar. Regnet ösen är, ångarna är sjuka, blöjor som ska bytas och en måste snytas och en är på väg. Och bara det inte blir tvillingar nu igen.
Omkring 1400 personer mötte upp i den demonstration som kvinnokampsorganisationen Grupp 8 och Svenska kvinnors vänsterförbund arrangerade här i Stockholm. Bland kraven, 6 timmars arbetsdag åt alla och gratis daghem åt alla barn. Dagens artister har ett allt starkare krav på sig att vara samhällstillvända och radikala. Hur möter du det kravet? Ja, jag tycker väl inte att det är så farligt som först och främst dags- och kvällstidningarna gör gällande. Men just att vara radikal? Är det de som vill vara det, så låt dem vara det. Den nya radikala kanalen TV2 gjorde sitt intåg och många unga 40-talister anställdes där. Ja, det är en av de frågor som vi hade hoppats att Svenska arbetsgivarföreningen skulle ha besvarat i det här programmet. Korinter till ögon och hattarna på sne. Det sades ju ibland lite ironiskt att när TV2 sattes upp så var det ett FNL-tåg som marscherade rakt in i TV-huset. Men alla var inte vänsterradikala. Lasse Hallström jobbade som fotograf och regissör på TV2 och han plockade in sin kompis Magnus Härenstam som redaktör. Och han sammanförde Magnus med Brasse och så började de göra underhållningsprogram tillsammans. Nu är klart! Du fick göra rätt mycket TV-program, va? Ja. Det fick jag, både till att börja med Hallström, men sen här och där små instick där jag också anlitade som programledare, eller master of ceremonies så att säga. Vilket är ditt bästa tv-minne egentligen? Ja, det är ju, det kan du nästan gissa, det är myror och elefanter, det är ju hela detta komplex, alltså myrorna är ju... Ja, det är jag ju så kolossalt stolt över. Och det var ju Brasse också och Eva också. Så det är det absolut roligaste tv-minnet jag har. Och sen hade vi bestämda mål. Vi skulle faktiskt försöka hjälpa till att utjämna skillnaderna inför skolstarten. Alltså mellan barn som kommer från stimulerande hemmiljöer och svagroten då. Och försöka få upp dem på lite mer jämlik nivå. Vi är experter på bullar, för vi kan allt om bimbomba. Från små muller huller om bullar. Titta, här står ju grejerna, det är ju förtjusande. Du känner igen det? Ja, och klart, titta här. Goddagens, goddagens, hejsan, hejsan. Jag slog ju Brasilien. Ja. Och nu står vi vid bokstaven M. Den mulliga, mysiga bokstaven M som stod för Magnus naturligtvis. Ja. Ni lärde ju barn att läsa i 5 myror. Hur tänkte ni när ni skapade programmet? Jag får korrigera det lite. Mm. Vi lärde dem faktiskt inte att läsa, utan vi lärde dem känna igen bokstäver och siffror och lägesbegrepp och lite andra sådana. Och lässtimulerande mål överhuvudtaget. Men själva läsningen, det tyckte vi lärarna skulle sköta. Så att det var mest att de skulle bli förtrogna med hur alfabetet såg ut och hur det lät. Och där hade vi faktiskt ganska topp på fötterna. Vi hade studerat pedagogik. Jag hade 2 betyg i pedagogik och Brasse hade 1. Men bekymret var ju tv-rutan. En glasruta mellan oss och barna. Hur ska vi kunna förmedla frågor här? Och lösningen blev att sätta Brasse som barn in i rutan. Alltså. Så han var den som inte kunde läsa. Du och Brasse Brännström, ni kände ju varandra rätt väl när ni började med det här, va? Ja. Hur hittade ni Eva? Ja, ser du. Vi letade över hela jordens ring efter någon som kunde göra detta. Och så till slut fick vi tips om, och jag tror att det var en Brecht-föreställning som hon var med i och som teatergruppen Oktober från Södertälje spelade. Och där stod vi
vi stod ju bara och hade kommit in och så stod vi och hängde längst bak i teaterlokalen och så tittade vi på det. Men det slutade med att vi satte oss ner. Nej, vi tittade nog ett tag till. Och sen efter, bytte vi bara blick och sa det. Henne ska vi ha. Mm. Så gick vi och erbjöd henne för att vara med i Myror Elefanten. Nej, tack, sa hon. Va? Och det visade sig att den inriktning som Oktober hade var ju en proggrupp, en riktig vänstergrupp alltså. Och hon tyckte nog att vi var alldeles för kommersiella. Vi hade ju gjort krogshow och allt med sådär, så vi fick tjata något förfärligt. Och be på våra bara knän så till slut accepterade hon. Vi är ju så lyckliga att vi fick med oss henne. För hon var ju precis mitt i blinken mellan barken och trädet där, alltså Magnus och Brasse. Ja, det låter en massa ovni. Det är en olåt. Hon har kunnat ta en gång till, va? Ja, gör det, gör det. Är ni nöda? Är ni nöda? Boom, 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 boom. Oh, vad det låter bra. Det är oet i bommet som gör det. Yeah! Tjuff, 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 tjuff. Vad det låter bra. Det är oet i tjuffet som gör det. Var det självklart att man skulle göra barnprogram på det här sättet då? Ingalunda. Alltså vi låg ju långt ifrån vad som gjordes på TV2 på den tiden. Det var ju den röda kanalen och med visst fog för etiketten faktiskt. Så att kollegorna i barackerna, de tittade ju ganska snett på oss, för vi snodde ju stora delar av deras budget till showtrappor och diamantin, vita smokingar och finesser. Men de gjorde mera samhällstillvända program, alltså. Som? Ja. Mamma byter däck på traktorn. Och man talade till barnen på ett särskilt sätt. Vi var ju någon slags vuxenprogram för barn, så att säga. Vi pratade ju vuxenspråk, men öste på med synonymer så vi kunde använda svåra ord. Och det, avsikten med det var ju att pappa och mamma skulle sitta bredvid så att det inte bara blev barnvakts-tv, alltså medan de läste Expressen eller stekte på fiskpinnarna. A B C. Fem myror är fler än fyra elefanter. Ja. Har du någon relation till det där? Jag har ju tittat på dem med mina barn. Mm. Alltså de är ju, det är genialiskt. De är lysande. Under en period så gjordes det väldigt mycket politiserade barnprogram, säger kritikerna. Vad tyckte du om dem då? Ja, under en period gjordes det väldigt mycket kvalitativt högstående barnprogram, skulle jag vilja säga. Barnprogram som vågade utmana och som vågade förklara och som tog barn på allvar. Som inte idiotförklarade ungar och trodde att man måste liksom ha roligt hela tiden bara. Hej! Idag ska lördags handla om sånt man kan göra själv eller tillsammans med sina kompisar. Ja, till exempel bilda klubbar och föreningar, jobba med teater och hålla på med politik också, kanske. Paragraf 1. Mötet öppnas. Paragraf 2. Ska vi ha aktiviteter. Paragraf 3. Ska vi ha fika på mötena. Nu har ni en klubb med bara tjejer i. Har ni aldrig funderat på att ägna er åt sån här kvinnopolitik i klubben? Att prata om könsroller och hemmafru-rollen och sånt där? Man tänker på det själv, men aldrig vi tar ut det i klubben. Nej. Det är pojkar, de tycker att ja, vi ska bara, när jag blir gift då ska bara jag ligga på soffan och läsa tidningen och så där, och kärringen hon ska få springa och passa upp med och hålla på och diska och städa och ja, kuta hem cigaretten åt mig och jag ska ibland snusdosa och ja, så där. Och då blir man arg. Tycker du att synen på barn från vår egen barndom och fram till nu har förändrats i Sverige? Ja. Jag tycker ju att jag kan ju se en väldigt tydlig skillnad som 40-talist hur jag uppfostrat mina barn gentemot min pappa och mamma. Den lite mera
rigida disciplinen, familjedisciplinen som fanns före 40-talisterna, att den luckrades upp och att det skedde ganska generellt alltså. Här finns en pendelrörelse på 60-70-talet när vi kommer från det auktoritära samhället. Så åtminstone i de vänsterkretsar där jag omgicks så gick pendeln för långt åt andra hållet. Så barnen blev mardrömmar som folk rita på tapeterna medan man sitter och äter eller kommer och välta alls mathandling för att leva ut sina känslor som en del. Så det fick inte mina barn göra. Det fick inte mina barn. Hej, det här är en inspelning från Ropstugan i Holmsund. Och nu ska ni få höra Mini Abba. Och de ska sjunga en låt som heter Rock Me. Rock me. Du fick ju barn tidigt. Hur mycket var du med och tog hand om det barnet? Inte så mycket, men lite. Vi bodde ju tillsammans. Men inte var jag så mycket hands-on, det var jag inte. Tog du igen det när du fick barn i senare? Ja, det har jag gjort. De sista 33 åren har jag varit någorlunda skaplig, tycker jag. Och jag har försökt också ta igen lite det som jag inte gjorde då med mina första. Med tanke på dina erfarenheter då som förälder, vilka råd tycker du är viktigast att ge till unga pappor idag? Att de ska ta chansen när de har den och vara hemma med sina små. För att det som jag var hemma med Ludvig, vår yngsta, när han var liten, han var kanske bara 2 månader. Och vad som händer då när man har ensamt ansvar för ett barn som bara är 2 månader gammalt är att man märker att den klarar sig inte utan mig. Det vill säga man knyter an något otroligt. Och just den kunskapen att man vet att den här lilla människan är helt beroende av att jag är hull och hår på plats. 100% i tid och tanke. Liksom. Och det där går inte ur. Men om man aldrig får den chansen, man inte ger sig själv den chansen som man, så är det ju risk att man missar det. Just den där djupa liksom, insikten om att man är totalt oumbärlig. Är du hemmafru? Ja. Trivs med det? Ja, jättebra. 5 barn. Oj! Ja. Jätteskoj. Skulle du kunna tänka dig att din man och du kastade om roller så att han var hemma hos barnen och du fick ett fint jobb? Ja, men det gjorde han aldrig. Det har han sagt aldrig. Han skulle klara det. Det gjorde han inte. Han säger att det blev för mycket för det stoppar han inte för. Det blir för jobbigt alltså? Ja, det tycker han. Hemma får jag så mycket att göra. Så det är det jobbigare än att vara i gruvan? Ja. Så då när han arbetade i gruvan, då tyckte han det var skönt att komma till gruvan och ta igen sig. Det är klart, nu när barnen är så små är det väl lite stoj och stim. Och det tycker han blir för mycket, då kan han inte med. Varför blev du feminist? Ja, men är inte alla det då? Det kunde man ju önska sig. Men alltså, så länge det finns den sortens orättvisor liksom mellan kön. Bara för att man är kvinna så har man inte lika mycket lön som du har fast man har samma jobb. Liksom. Det är inte bra. 2015, liksom, ska det vara så? Det tycker inte jag. Det är en massa andra saker som är fel också. Vi behöver inte gå in på det. Men överhuvudtaget liksom, att de här strukturella skillnaderna som finns, det måste vi ju ändra på. Menar du med att låsa in mig? Som har sånt frihetsbehov. Jag behöver ju luft. Luft. Vad ett rent misstag. Jag behöver andas. Minns du det? Jajamän. Det var faktiskt ett debattinlägg hela filmen. Det kan man inte tro. Jag är med barn heter den. Mm. Och då hade grupp 8, kvinnorörelsen och alla möjliga röster rumpor ryptit till och sagt att vi grabbar var några fähundar som
ställa upp en gång och sen så försvann vi upp på fotbollsläktaren eller in på puben, va. Och då sa vi att vi gör vad vi kan, men vi har ett förfärligt mansideal att slåss emot. Alltså, vi var grymt upprörda alltså, över att vi blev betraktade så snävt, så att säga, som bara ingångslig. Så, där och så. Mm. Så det blev vad jag tycker väldigt bra film som handlade egentligen om våra liv då. För både Lasse och jag var med barn vid det tillfället. Så ibland visste jag inte om jag var på föräldrakurs och lekte med dockor eller om det var på riktigt, så att säga. Vad säger barnen? Ropen skalla dag hem mot alla. Det är ju typiskt för detaljister som heter. Grupp 8:s svarta knutna kvinnonäve, Moderaternas blåa M, Centerkvinnornas gröna och Socialdemokraternas röda fanor gick i täten för en tvärpolitisk daghemsdemonstration i Stockholm idag. Ja, dagis, vad tror du att de betydde för barnen och för oss som då var föräldrar till barnen? Till börja med skulle jag vilja säga att det här är ju typiskt 40-talsbeteende, 40-talistbeteende. Ut och kräva. Mm. Nu ska det vara daghem också, förutom pensionsreformer och sjukvård och 1918 och äldrevård. Och sen tror jag att det har betytt oerhört mycket för integrationen då mellan socialgrupperna i första hand och nu på senare år också med invandrargrupperna. Mm. Så att jag tycker att det är av godo i allra högsta grad. Din mamma var hemmafru, va? Ja. Var det vanligt? Vad hade dina kamrater också? Ja, det var nog vanligt. Det var väl, alltså 50-talet var väl... Det var väl den värsta tiden för kvinnor, tror jag. Det måste ha funnits många, i likhet med min mamma, som egentligen tyckte det var rätt beige att vara hemma. Hon hade hellre velat måla eller skulptera. Så hon var konstnärligt begåvad. Har jag någon sån talang så är henne jag fått den ifrån. Vad tyckte du om att ha mamma hemma då? Det var väl fint. Det var ju jättebra. Så på så sätt, för en unge är det klart att det är bra att man har mamma hemma när man kommer hem. Benny Andersson växte upp i Vällingby. Den moderna, nya Stockholms stadsdelen från 50-talet som kom till under stadsplanedirektören Sven Markelius tid. En ABC-stad med arbete, bostäder och centrum i samma område. Man kunde gå till skolan utan att korsa en enda gata. Ganska trevligt när man är förälder, tror jag, kunna släppa iväg sina ungar och veta att det är, i alla fall där händer ingenting. Grammofon då, hade ni det? Mm, hade vi, radiogrammofon. Min första LP-skiva som jag köpte, det var ett underligt egentligen. Jag vet inte varför, men det var en LP med Mantovani. Som spelar gamla filmlåtar. Fantastiskt fina låtar. Laura, Three Coins in the Fountain, Limelight. Three coins in the fountain. Och varför jag hade den vet jag inte. Du vet Mantovani, det stråkar med eko på. Liksom. Ja. Det ansågs nog inte så fint, men det visste inte jag. Jag gillade det. Är det där musikaliska impulser som har hängt med dig sen? Ja, det tror jag. Och jag tror att de impulserna man fick som liten, nu är det ju fullt ös överallt. Alla det finns så många radiostationer, alla kör ungefär samma spellister. Liksom. Då så fanns det ju ingenting. Det fanns liksom en glad ton på grammofon, det fanns musik under arbete, det fanns något annat också. Där det spelades allt möjligt, från Katarina Valente till Evert Taube, till tyska marscher, till kanske eventuellt någon slager. Och kanske man fick höra Diana med Paul Anka en gång i veckan eller en gång i månaden. Så det tror jag har haft inflytande på vad ABBA är. Jag tror att en del av framgången med ABBA, den beror på att vi inte är anglosaxiska. Att vi har den här bakgrunden, att vi har hört all den här musiken som jag just nämnde. Mm. Och allt som kommer in i huvudet... Du har smugit in Bach och Mantovani i den amerikanska rocken och engelska poppen. Ja, och Katrin Valente och Zeman och Volare och allt sånt där som inte de har brytt sig om i Amerika och England. Och ur det man har i sig, det man får, det som är input, det blir också en del av ens output.
Och där tror jag att vi skiljer oss lite då. Att vårt musikaliska idiom så att säga skiljer sig lite ifrån det anglosaxiska. C.G. Hammarlund. Hejsan, hejsan. Här kommer Sveriges Bilradio med C.G. Hammarlund vid mikrofonen. Fru Gullan i Asmundstorp har för vana att alltid dubbeltrampa när hon växlar ner. Men hennes man har förbjudit henne att göra det för han säger att det förstör växellådan. Nu ber hon mig slita tvisten mellan de äkta makarna. Och då får jag tala om att fru Gullan hade rätt, för att det är mycket nyttigare att dubbeltrampa en bil än att inte göra det. Det sliter mindre på kopplingen, ja, på axlar och även på motor. Girl power. Men det är intressant det där, va? Vad musik triggar igång saker. Det är nästan lika starkt som dofter. Ja. Var det där program du lyssnade på? Ja, oh ja. Visst. Det fanns ju inte så mycket att lyssna på. Det kom ju en tid där, det kom ju lite New Orleans emellan och sen så kom det ju rock'n'roll. Och det förändrade ju allt. Alltså det var ju inte bara musiken utan det förändrade ju också hela systemet på något sätt. Helt plötsligt så fanns en generation som storföretagen fick upp ögonen för. De gick och sälja grejer till. Så enkelt är det väl. Kan jag ringa dig? För jag sitter just i en intervju med Sveriges Television. Det som hände var ju att musiken fick ett mycket våldsammare uttryck. Man kan säga att om Duke Ellington eller Woody Herman storband öser liksom så är det ändå liksom någon slags glans och finess på något sätt. Eller hur? Men alltså när rocken kom, utav Little Richard och så där, det var ju bara fullt ös från takt ett liksom. Men vad är det typiska för rock'n'rollen med backbeaten? Alltså varför blev de gamla så arga på det? Ja, det är mer attityden skulle jag säga. Men om du kör så... Så, va? Men, så. Och sen kommer rocken som är liksom... Det är ju så. Och väldigt typisk rytm. Typiskt och mycket, ja visst. Ja. Lite, man kan säga... lite utan finess kan man ju tycka, men det var ju också finessen. Ja. Vad tänker du på när du hör det där? B-dur. Jag lärde mig en i C-dur. Ja. Okej. Okay. Vad ja, men det var det, du det, får det, berätta. Det där var den Näckrosen blommar. Och? Det var den första trudelutten som jag lärde mig att spela överhuvudtaget när jag var 6 år. Varifrån kom ditt musikintresse, tror du? Jag tror att jag märkte att det passade mig. Jag fick ett dragspel när jag fyllde 6 av min farfar och pappa. Som båda spelade dragspel. Så lärde jag mig det rätt fort. När man sitter där timtals varje dag, då blir man ju lite bättre faktiskt. Så ju mer man övar, ju bättre blir man. Och ju roligare blir det. Och sen tar man med sig dragspelet till skolan på roliga timmen. Så får man spela och så märker man, ja, de tycker det här är kul att jag kan spela dragspel. Så då får man ju liksom lite, någon slags input från en publik också. Det är inte helt fel. Att man känner att, jag ska nog fortsätta med det här. Var det början på att uppträda för publik det där då? Alltså? Ja, det får man väl säga då. Eller att man märker att, ja, musik, det är fint det. Sen fanns det ju ungdomsgårdar på den tiden. Tegelhögen i Vällingby. Där man kunde gå på brottning eller man kunde göra tyngdlyftning. Man kunde spela schack, det var teaterkurser, man kunde sy. Man kunde lyssna på musik på jukeboxen. Fanns ett litet fik. Det var en fantastiskt fin samlingsplats för de som var i den åldern som jag var då. Alltså var mellan 13 och 17 eller vad man nu är. Fantastiskt bra. Och så var det band där en gång i veckan, eller 2 gånger i veckan, onsdag eller lördag, och spelade och så dansades det.
Och då när banden var där, så det stod ju piano på lilla scenen. Och när de hade paus så kunde jag gå upp där och spela lite boogie-woogie i pausen. För att det var kul. Sveriges Melodiradio. Vi ska spela grammofon en timme framåt. Och vi börjar med Hep Stars och Bald Headed Woman. It makes me mean, yes, Lord, it makes me mean. I don't want no bald-headed woman. It makes me mean, it makes me mean. Hep Stars var ju ett otroligt poppis band. När jag började så var det inte det, men det blev ju ganska snabbt. Och det var inte min förtjänst alls, men vi spelade in några Cadillac, Farmer John och A Tribute to Buddy Holly. Tre låtar spelade vi in samtidigt. Och sen gick det väldigt bra för de här låtarna på tio topp. Så det var ju en raketstart. Det är en bok här som handlar om dig, så hittade vi den där bilden. Ja, just det. Det var vår husbil. Den åkte ni runt med? Den åkte vi runt med ett tag. Ja, det finns en annan bild på dig och en bil här. Ni verkar ha kommit Thunderbird. Upp i världen. En stor amerikanare. En Thunderbird 66. Vi hade tre sådana. Vi kunde ju ha det, vet du. Det var ju väldigt bra på den tiden när vi var med i Hep Stars. För på den tiden behövde man inte betala skatt. Benny Andersson, om du fick göra om din karriär, finns det några saker du skulle undvika att göra? Nej, snarare tvärtom tror jag. Det finns flera saker som vi borde ha gjort som vi inte gjorde. Som till exempel att betala skatter och ha vett att säga ifrån till människor som gärna vill ha en fot med. Vi var fem killar. Och en turnéledare. Och när vi hade spelat på stället så gick ju han in och hämtade pengarna i en papperskasse. Och sen på kvällen så delade vi på dem. Och då var vi så pass klyftiga ändå så vi sa att vi delade i sju delar. En del till var och en av oss och en del till bilen som det heter. Det vill säga reparationer, bensin, sånt. Ja. Och det där höll på ganska länge. Och då kunde ni ha råd att köpa Thunderbird? Då har man råd att köpa Thunderbird, ja. Ja. Då sa Åke Gerhard, som var en förträfflig person faktiskt, också låtskrivare och förläggare. Augustin bland annat. Att du, grabbar, ni borde nog tänka på betala lite skatt, för det blir lite surt efter om ni inte gör det. Och det sa vi, det är klart vi ska. Men inte precis nu. Vi kan ta det nästa år. För det gick så bra så att vi tänkte att det kommer att räcka. Men det blev ju inte så. Så småningom så kom Skatteverket och sa att nu vill vi nog ha lite pengar av er. Hur lite då? Jag kommer inte ihåg, men det var några hundratusen. Och det var infantigt mycket pengar. Ja, det var mycket pengar. Mycket pengar. Ja. Och i mitt fall så var det så, eftersom jag hade börjat skriva musik då, jag hade gjort några låtar. No Response, Sunny Girl, lite sådär. Så att de fick ta mina STIM-inkomster. Tills dess att min skatteskuld var betald. Så jag märkte aldrig av det egentligen. Jag jobbade som vanligt och de pengarna man hade, de hade man. Och jag började betala skatt ordentligt efter det. She's a sunny girl, forever, and no one can declare that she's... Vad tycker du om de svenska skatterna generellt? De är bra, kanske lite låga ibland. Om det inte räcker till tillräckligt många sjuksköterskor och vägbelysningar och you name it. Liksom. Det är ju liksom inte som i Körvodskogen att det är en elak gubbe som snor pengar från bänderna. Utan det är ju, vi har väl anledning att försöka solidariskt se till att samhället funkar, tycker jag. Idag ska lördags handla om idoler. Vet ni vad idol betyder förresten? Det kommer från ett grekiskt ord som betyder bild. Och om man slår upp i lexikon så står det idol är lika med avgud. Och nog är det så,
till exempel när man går på popkonsert. Att man går inte dit bara för att höra på musiken utan också för att dyrka sin idol. Hur känns det att vara idol? jag är helt slut. Nej, det är... Nej, om vi ska... Nej. Man ser aldrig på sig själv som idol, va? Men det, det finns en stor del av publiken som gör det, inte hela. Men på så sätt är det ju smickrande att de tycker om vad man gör. Att, de, att det är så bra för de som tycker att de som har det som idoler. Det känns alltså väldigt normalt. Ja. Fast en ansvarsfyllt naturligtvis att veta att det är så många människor som tycker om det man gör. Fan vad ordentliga vi var. Ja. Vad tråkigt. Var det tråkigt? Vad skulle ni ha gjort då? Håll med om det är så jävla korrekt. Ja. Vilket ansvar tycker du att man har då? Om vi ska följa upp den där frågan från det gamla tv-inslaget. Vilket ansvar har man som idol? Har man det? Man kan försöka sköta sig kanske. Men det finns ju gott om idoler som skiter fullständigt i det. Mm. Eller hur? Så jag vet inte. Du blev ju också idol. Fast kanske inte riktigt på samma sätt som ABBA. Men vad jag är ute efter är... Hur mycket ansvar har man som idol för att uppföra sig och göra vissa saker? Det har man. Det är ett oskrivet avtal mellan publiken och artisten. Alltså. Att på något sätt begripa att publiken... Jag brukar ibland säga det, att de har inte något sådär absolut behov av mig, men jag är direkt beroende av publiken. Och då har man ett ansvar för sin publik. Jag har fått ett brev av en tjej som skriver så här. Jag tycker Björn Skifs är underbar. Jag har broderat Björn Skifs på en jumper. Björn Skifs på en bakficka. Köpt en ring som det står Björn på. Gjort ett halsband som jag bränt in Björn Skifs på och så vidare. Fattar ni hur mycket jag gillar honom? Hur känns det? Det tar sig väl olika uttryck ibland, antar jag. Jag vet inte. Så länge inte någon gör en massa profit på att jag är någon slags idol. Att de trycker upp... Att det görs en massa märken, tröjor och tvålar och allt vad det är som är mitt... På grund av min tillfälliga position som idol. Så då tycker jag liksom att om de gör det själva eller om de känner för att de vill ha det, så då tycker jag det är okej. Okay. Ja, det var inte fint att göra profit på musik på 70-talet. Då skulle kulturen göra samhällsnytta. Och även jag gjorde intervjuer om finkultur kontra kultur för folket. Det har ju riktats lite grann kritik mot trollflöjten för att den har kostat så mycket pengar. Tycker Ingmar Bergman att det är vettigt att satsa så här mycket pengar på en film, ett tv-projekt? Om du ursäktar att jag säger angående trollflöjten och vad vi vet, vad vi kan få för pengar idag, så är det alltså en billig produktion. Opera, är det finkultur? Det har påstått sig... Ja, du får tala om för mig vad finkultur är, för det förstår inte jag. Jag tycker det hör till de där, vad heter det, idiotuttrycken. Om jag säger så, är opera någonting som du tror intresserar hela svenska folket eller en stor del? Det vet inte jag om man kan säga att... Och nu alltså segrar melodin Waterloo. Och när ABBA vunnit schlagerfestivalen i Brighton så blev det TV1 som skulle hålla i nästa års final i Sverige. Vänsterrörelsen protesterade och arrangerade den alternativa musikfestivalen som sände samtidigt i TV2. Och här kommer ABBA i kläder och plast, lika döda som sillkonserver. De skiter också i allt, vill göra snabba stol. Det pyr i mina franska nerver. Doende omoralisk schlagerfestival. Det är tittande. I den miljö som jag finns vid den här tiden så är ABBA fult och det här bra. Och tycker du så? Jag hade inga häftiga synpunkter på den på populärmusiken då. Senare i livet så har jag lärt mig att ABBA nog inte var så dumt som det var då, men de slog igenom precis fel.
Alltså ABBA blir populära 1973. 74. 74. 73, ja. Fel. Fel tid. För att ha höga klackar och paljetter och sånt där. Det är dålig tajming i politiskt. Ja, proggarna var inte så förtjusta i ABBA. Tvärtom, det skulle vara alternativa melodifestivaler och sånt där. Hoola Bandoola och den typen av band kommer väl till då. Och det är klart att för mig så var det väl ingen tvekan om att Hoola Bandoola var det som gällde och inte ABBA. Har du ändrat uppfattning nu alltså? Ja, om båda två. Alltså, Hoola Bandoola var bra på ett sätt som jag inte trodde då. Alltså också musikaliskt och innehållsmässigt bra. Och ABBA är ju genialiskt bra. Mm. Men det var en förbjuden tanke 1973. Hade de otur? Blev de orättvist behandlade? Ja, det blev de. Fruktansvärt. Men å andra sidan, det går ingen nöd på dem sen de har fått sin revansch. Kan man väl något säga. Vi var ju i någon slags tunnelseende, det kan jag säga. Vi ägnade oss åt oss och det vi skulle göra, för vi hade vår chans liksom där och då. Eller var ni medvetna om den kritik som riktades mot ABBA från den här proggvänstern? Det är klart vi var. Det är klart vi var, men vi brydde oss inte om det, för det gick ju så bra. Vi hade ju vår publik. Den tyckte ju inte så. Publiken tyckte att vi gjorde bra grejer. Däremot kan jag kan säga, i efterhand kan jag ju sakna att man var liksom totalt oengagerad i hela rörelsen. Inte själva proggmusikrörelsen, men det som hände med politiskt engagemang och liksom manifestationer och demonstrationer utanför USA ambassad mot Vietnamkriget och så. Lite grann så. Men jag har tagit igen det. Och man kan ju ändra uppfattning. Man kan ju sluta med sitt tunnelseende. Man kan liksom engagera sig lite i vad som händer runt omkring. Centern 24,3 minus 0,8. Jag tror att varje seriös betraktare utav det här valresultatet, det kan skilja på tiondelar ännu, måste säga så att det är något ganska. Så där ja, det var inte mitt fall i varje fall. Vad tänkte du då när det kom en borgerlig regering 1976? Alltså egentligen så tänkte jag, det är väl egentligen inte fel på det. Eller hur? 44 år eller vad det nu hade gått. Och se med något annat och se vad händer då liksom. Vi vinner! Ungmoderaternas valvaka på Hasselbacken i Stockholm strax efter midnatt. 800 ungdomar i vilt jubel över valsegern. Här dånade handklappningar och hyllningar till Gösta Bohman hela kvällen. Och när vi från Sveriges Radio anlände möttes vi med slagord som krossa radiomonopolet och fram för en fri radio och tv. När vi nu äntligen får en ny regering så ska ni... Då ska ni och vi överhuvudtaget som tillhör den unga generationen, då ska vi trycka på så att vi får den politik som vi vill ha. Vad tänkte du när Sverige fick en borgerlig regering? 1976. Det var ju ett kärnkraftsval. Det var ju det var. Mm. Mycket mer än ett
borgerligt ideologiskifte. Kärnkraftsfrågan hade ju seglat upp. Centerpartiet hade ju varit drivande. Och Centerpartiet var väldigt tydliga. Vi skulle inte ha någon kärnkraft. Och den här frågan hade ännu inte blivit så väldigt allmän. Det blev den sen efter det här valet. Men den låg där och pyrde. Och det handlade mer om ett nyvaknat intresse och kunskap, ska jag säga, hos en bredare miljörörelse. Svenska folket hade fått upp ögonen för energifrågans problem i oljekrisens spår under 70-talet. Miljön kom ännu mer i fokus 1979. Då inträffade den hittills värsta kärnkraftsolyckan i USA:s historia. Och jag reste till anläggningen utanför Harrisburg i Pennsylvania för att rapportera. Det som pågår, det är första delen av uppstädningen av den havererade reaktorn. Man släpper ut radioaktiv gas, krypton 85. Och vinden gör att den gasen driver bort mot Harrisburg till. Men experten har lovat att det här är inte farligt. I'm pregnant now and I'm due in November. It bothers me in a way. The scientists say that this venting of radioactive gas is not dangerous to people. Do you believe them? I don't know. I have my doubts. Tala alltid sanning, barn, sa våra föräldrar till oss. Men det får inte vi säga till våra barn. Vi måste lära våra barn att alltid tala sannolikt. Att säga sannolikheten, endast sannolikheten och ingenting annat än sannolikheten. På så sätt så kanske de lär sig så småningom att förstå att det som hände i Harrisburg inte kan hända här. Eftersom det ju inte ens kunde hända där, vilket ju hade varit mycket mer sannolikt med tanke på att det var där det hände. Här ser man ju exempel på det som Brass och jag insåg ganska tidigt. Det här kommer vi aldrig få till. Att å ena sidan vara roliga och samtidigt berätta någonting av fundamental betydelse. Alltså, det var ju det här. Det här det handlade om kärnkraft. Det är så unika för de där gubbarna när de vill. De kunde ju tramsa så in i Norden å ena sidan. Men å andra så kunde de också berätta saker med politiskt tyngd och med allvar. Och samtidigt får det att bli roligt. Och det där tyckte vi var så svårt. Så fort vi gjorde det så tyckte vi att skrattet havererade. Och då premierade vi alltid skrattet på något sätt. Mm. Kärnkraften då? Tog du ställning där? Eller rättare sagt, vad var det som fick dig att ta ställning i kärnkraftsfrågan? Jag vet inte om jag fortfarande har gjort det. Alltså. Nej. Hur känns det då? Det känns som om jag är i gott sällskap. Mm. Det kan bara gå in i riksdagshuset och titta hur det ser ut där. Där far de ju fram och tillbaka mellan ståndpunkterna allihopa där inne. Och jag står utanför och tittar. Hörrni, hur ska vi ha det? Ni kära valda av mig, valda ombud. Nej, vet inte, säger de ju. Egentligen. Så jag har faktiskt inte tagit ställningen nu. Ja. Hör du, om vi ska ta och sammanfatta det här med vår generation 40-talister. Är det någonting som du kan se som vi har lyckats bra med? Som vi liksom lämnar över med glädje till andra i samhällsbygget? Får jag börja med andra sidan? Ja. Vi har ju lyckats röra till det ordentligt på jorden alltså. Det är ju förfärligt att dessa klimatmöten inte kan komma till något slutgiltiga beslut om hur vi ska ta hand om det här röran som vi ju faktiskt, och som 40-talisterna har ju varit i allra högsta grad medskapande till att vi har hamnat. Det som beskrevs som ett nära nog överflödssamhälle när vi 40-talister kom ångande i början på 40-50- och 60-talen, det har ju förvandlats till ett rätt tufft, och där framförallt de internationella
situationen har påverkat vårt land väldigt mycket också. På vilket sätt tänker folk mer på sig själva idag än då när vi var unga, tycker du? Ja, de tänker mer på sig själva av ren nödvändighet, tror jag, alltså för existensens skull. Alltså det är jätterika skaror av arbetslösa, stora skaror av invandrare som inte kan få jobb och som måste i första hand försöka se till sin egen överlevnad. Och nu är det ett sånt race i tillvaron för kanske speciellt den yngre generationen att det är ett hårdare samhälle helt enkelt. Your favorite instrument, is it? Nu har vi inför det här samtalet bett dig att fundera just på vår generation och vår tid. Alltså 40-talister och den tid som har gått sedan vi var unga. Vad tror du att vi har gjort bra? Vad har vi lyckats åstadkomma som generation i Sverige? Ja, alltså jag undrar om vi har varit så bra. Med tanke på hur det ser ut nu. Jämfört med hur det var på 50- och 60-talet. Men om det är vårt fel eller om det bara är så att tiden liksom har för allt det här med sig. Vad är det du menar då? Med globaliseringen, med att solidariteten har liksom utgått till förmån för någonting annat som jag inte vet riktigt vad det är. Det vet jag inte om vi har gjort så bra. Man skulle önska att vi hade klarat av det bättre. Det här ordet solidaritet, vad betyder det för dig? Ja, det betyder precis vad det är. Alltså att det till skillnad mot att man bara tänker på sig själv och sitt. Att man försöker skapa ett samhälle som tar hand om alla i samhället. Inte bara 75%, inte bara en jävla arbetslinje som liksom sätter en annan gräns för vilka vi är. Och liksom. Vi gör arbete, vi gör det bra, vi betalar lite mindre skatt. Men det är ju några som inte är med på det där tåget. Det är vad jag menar. Alltså det är inte solidariskt. På 80-talet så blev allt annorlunda. Juppisarna dök upp med sina börsmoppar. Och de som demonstrerade på gatorna då, det var företagare. Huvudgäster i nästa program är Antonia Axelsson Jonsson och Jan Karlsson. Tom vagn, det går ju inte. Vi flyger inte flygplan, vi flyger människor. Ja, du menar så. Ja.